Ja, vi tycker det är väldigt viktigt att vi får dela med oss av det rika kulturarv som finns här i Fröjel till våra gäster. Så att, för det här finns ju ända från bronsålder fram till medeltid så finns det väldigt mycket kulturminnen här i socknen som vi gärna, som sagt, får dela med oss. Alla är välkomna till Fröjel den 8 september. Då har vi guidade turer längs de här olika vandringslederna. Vi har dels hembygdsleden här där man får gå tillbaks och vandra i 1000 år tillbaks. Ner förbi handelsplatsen, fram längs kusten mot Klinte kyrka. Men även en guidad tur vid längs Vallhagaleden. Så än en gång välkomna på Kulturarvsdagen.